Nu så, nu träffar vi killen som är aktuell i Guldbaggen-nominerade Orca. Han har vunnit pris i den danska motsvarande galan för sin roll i filmen Hjärterdam. Och nu har han också blivit utsedd av den internationella juryn för European Film Promotion till Shooting Star 2021. God morgon, välkommen säger vi till Gustav Lind. Jag hoppas din engelska är bättre än vår. Men jag är tacksam att vi kan köra den här intervjun på ren svenska. Låt oss. Ja. Du är ju en av 10 i Europa som utsätts då till Shooting Star 2021. Alltså, det här är en kommande liksom, stjärnkarriär de ser framför sig. Hur känns det? Det känns superkul. Och jag är väldigt stolt och ärad för det erkännandet. Mm. Låt oss läsa en del av motiveringen från juryn. Att du skapar en stark och komplex karaktär med rå kraft som låser ögonen på skärmen när du är närvarande. Fina lovord. Ja, verkligen, verkligen. Håller du med om den här beskrivningen av din prestation på vita duken och i tv-rutan? Jag vet inte, jag har nog svårt då och bedöma och sätta ord på en egen insats på det sättet. Så. Men det är väldigt kul att det har landat väl hos ett par stycken. Mm. Det man har gjort. Minst sagt. Och det de baserar det här på är ju din prestation då i Hjärterdam. Hur ser du själv på den liksom, rollen där? Jo, men det är lite som att jag... Det är lite, mitt liv är lite före och efter den filmen på något vis. Den betyder jättemycket och jag lärde mig enormt mycket och träffade personer som har förändrat mig. Och, det var en jättestor upplevelse. Mm. Och, jag är jättestolt över att det blir spännande, den eller det är spännande att du säger att du träffar personer som har förändrat dig. Mm. Hur då? Nej, men... det som inspirerar den och lär den saker och inspirerar den liksom och som blir förebilder, som har varit förebilder som man sen får privilegiet att arbeta med och sen så är de också toppen personer att vara runt och ha som kollegor. Det vill jag också försöka vara, tror jag. Mm. Den här utmärkelsen då, att utses till en shooting star, för att liksom sätta det i ett sammanhang för svensk publik, så kan vi säga att bland andra som har utnämnts hittar vi Ardalan Esmaili, Karin Frans Körlöf, Bill Skarsgård, Alicia Vikander, Tuva Novotny. Alltså, det är ju inget dåligt gäng om man tittar på, liksom, på de här karriärerna. Det är ju till och med Oscarsstatuett på Vikander. Ja. Verkligen. Nej, men det är som sagt lite svindlande att ingå i en sån här grupp. Mm. De är alla fantastiska, så att det är superglad och stolt. Mm. Mm. Men du, innan du själv kan ta plats där på Oscarsgalan och ta emot en statyett precis som Vikander gjorde, så har ju även du haft en start i yrket. Var började du någonstans? Var fanns dina drömmar när du var liten? Det började väl hemma på kammaren i Västerås, där jag är född och uppvuxen. Mina föräldrar har alltid intresserat mig till historier och varit väldigt uppmuntrade till att läsa och se film och sådär. Så det var väl där det började. Och sen så sökte jag till scenskolan när jag gick på gymnasiet och kom in då och flyttade till Malmö. Och då handlade helt plötsligt hela livet om det här historieberättandet som vi håller på med. Men innan du hade kommit in på scenskolan till exempel, var det självklart att du skulle leva ut drömmen och stå för den? Nej, kanske inte alltid. Jag befann mig i jag hade liksom inget sammanhang där vi alla delade såna typer av intressen, utan jag spelade mycket fotboll och sport och kampsport och fotboll och sådär, och det var en annan vibe liksom.
som så det var nog någonting som jag höll för mig själv lite grann när jag ser tillbaka på det. Och man vill passa in och sådär. Det var inte någonting som var normativt. Jag menar, någonting som alla höll på med. Mm. Men sen åkte jag och gjorde min grej. Det är jag glad för att jag gjorde. Ja, det är vi ju alla. Det är ju verkligen publiken också. Nu är det ju liksom i starten av vad som redan nu beskrivs som en raketkarriär. liksom, hur ser du på de rollerna du har antagit dig? Vi nämnde här Hjärtedam, en ganska komplex roll. Vad är det för roller du tycker om att spela generellt sett? Jag är så lyckligt lottad. Som skådespelare så måste du på något sätt bli uppbjuden till dans för att få göra din grej. Och jag har haft en väldigt tur att få hamna i sammanhang med väldigt duktiga människor. Det tar ju en liten by att göra en film, och det ska vara duktiga personer på manus och regi och i hela teamet, och i sådana sammanhang så har jag lyckats hamna, så jag är jätteglad för det. Men vad det är för roller jag dras till, så är det väl någon sorts att det är kul att hitta saker som är komplexa, och det finns en ställa frågor till en publik och inte ge alla svaren och sådär. Och ja, här är vi en annan roll som jag är superglad för i Top Dog som kommer i höstas här. Och jag vet inte, det är bara när jag läser någonting som jag så sker det någonting i mig, att en känsla av att det här måste jag vara en del av, och jag kan inte släppa det, jag tänker på det hela tiden. Och det är gemensamt för de roller och uppgifter som jag har kastat mig ut i, att jag har känt den där känslan i mig att det här är rätt på något vis. Gustav, vi ser fram emot att träffa dig fler gånger. Jag kan nästan lova att vi kommer göra det i samband med premiären av Northman, som du precis spelat in, och där du spelar mot bland andra Gustav Skarsgård och Nicole Kidman. Alexander Skarsgård. Vad sa jag? Gustav. Det finns så många berörande. Det kommer Bill Skarsgård. Det är lite snurrigt. Och pappa tack också. För att du rättade mig, och tack för att du kom till oss. Tack och återigen grattis till utnämningen. Ja.